is a piece of me that you want. Hej allihopa, välkomna till Peace of Mind. Jag heter Peter Dolving. Idag så har vi tänkt att göra en liten summering av cannabisåret 2017 i Sverige. Vad betyder det egentligen? Vad är det som har hänt? Vad är det egentligen som är vad? Ja, häng med! I början av 2017 så gick Läkemedelsverket ut med att under 2017 så skulle man aktivt och seriöst satsa på att faktiskt börja öppna för medicinsk cannabis. Så hur har det gått med det här? Var står man? Vem vet vad och vem har gjort vad? För att förstärka och understryka vikten av, ska man säga, det politiska värdet av cannabis i Sverige. Det kan man faktiskt tydligt se ifall vi går tillbaka till början av 2017, där man ser hur vissa ekonomiska intressegrupper i Sverige börjar investera pengar i internationella cannabisföretag, och man ser även en rörelse mot att öppnandet igen av det som kallas för hampa. Det svenska kungahuset, kungafosterland, satsade massa pengar i början av 2017 i kanadensiska cannabisaktier. Vad betyder det? Ja, det kan vi faktiskt börja fråga oss. Sen kan man också se att den svenska börsen uppe i Stockholm har börjat få ett seriöst intresse för detta med medicinsk cannabis. Vad är det? Hur mycket pengar det står att tjäna på det här? Man ser hur de liksom tindrar av entusiasm inför möjligheten att tjäna pengar. Nu är det ju som tur är, inte bara kung och de som har jättemycket pengar som har börjat förstå att det här faktiskt är någonting viktigt och att det här påverkar väldigt många människor. Under året som gått så är det rimligt att man ger en särskild eloge till ett gäng människor för att de har gjort ett sånt fantastiskt arbete. Man vågar lyfta frågan. Malou von Sievert, Wally Jonsson och de på avkriminalisera cannabis nere i Malmö och övriga Sverige. En läkare som heter Claes Hultling som har gjort ett fantastiskt arbete med att lyfta vikten av medicinsk cannabis. Sen så har vi ett par stycken personer som har kommit att bli ganska viktiga i media under det här året som har gått. Det är framförallt Andreas Törn som har fruktansvärda smärtor som faktiskt nu får möjlighet att använda medicinsk cannabis. Sen så har vi Per Myrhill som också har gjort ett jättearbete för att lyfta fram vad som sker, och han har fått även stöd från Årets Runt och Arbetaren. Och bland annat så kan vi se att Aftonbladet och tidningen ETC har valt att börja se den här frågan på ett vuxet seriöst vis. Frågan om cannabis är otroligt laddad. I slutet av 2017 så gick man från SVTs håll ut med att förklara att man från Sifos håll hade gjort en undersökning där det visade sig att 90% av svenskarna var för ett narkotikafritt Sverige. Och att man alls inte ville se någon avkriminalisering eller någon legalisering av någonting. Samtidigt så om man lusläser EU-bidrag och möjligheter till jordbruksutveckling så visar det sig att det finns ganska stora pengar att söka i utvecklingspengar för småbönder men även större företag i just framställandet av till exempel papper. Och det är någonting som man lite lägligt har passat på att vara lite smyge med. 2003 så blev det återigen lagligt att odla hampa i Sverige, och man kunde se en klar statistisk tendens att fler och fler började odla större och större mängder fram till ungefär 2007. Omkring 2007 så verkade det som att länsstyrelser, åklagare och polis verkade bestämma sig för att börja göra livet lite surt för de bönder som vågade göra det här. Man la in insinuationer och ifrågasatte och ställde en mängd frågor och betedde sig som om industrihampa vore knark, vilket ju är helt absurt. Så för de av er som är småbönder eller småbrukare så kan jag faktiskt säga det att om ni faktiskt är intresserade av det här så kan ni bara gå in på jordbruksverket.se:s hemsida, och där finns det faktiskt pengar att söka. Det finns jättefina små ansökningsformulär och det står klart och tydligt vilka olika typer av industrikannabis man då kan odla i Sverige för produktion av allt ifrån pappersmassa till CBD-olja eller hälsoprodukter, olja för frön, etc. etc. Byggmassa. Det finns så mycket man kan göra med hampa som ni vet. En annan ganska viktig och stor bit som hände under hösten 2017, det är det här att Världshälsoorganisationen nu äntligen har gått ut och verkligen tydliggjort vad man har indikerat länge.
Man konstaterar efter ett specialmöte på 40 dagar där man satt och verkligen bröt ner den informationen man hade, helt dedikerat till detta för att förstå vad det var man hade framför sig. Innebär cannabis och en potentiell cannabisindustri och en reglering av cannabis i västvärlden ett samhällsproblem? Det man kunde se och det man ifrån Världshälsoorganisationens håll gjorde som klar tydlig liksom rekommendation ut till hela världen, det var att nej, cannabis är inte en samhällsfarlig produkt, den är inte undergrävande och den har tydligt tendenser som leder oss bort ifrån en stor mängd av de problematiker som finns, bland annat opiat och det som kallas för narkotikaproblem. Det här är en potentiell lösning och en väg in i vad som man kallar för harm reduction. Nu är det ju naturligtvis så att det är inte alla som anser att harm reduction är en god idé. Det ska vi prata om i nästa avsnitt lite grann. Därför att det finns betydligt större saker omkring det här som är cannabis som påverkar huruvida människor har jobb, hur man kan tjäna pengar. Det påverkar deras faktiska självbild, hur de ser på sig själva i relation till omvärlden. Men som sagt, mer om det i nästa avsnitt. Under hösten i september så gjorde man i Malmö någonting som jag tror de flesta svenskar inte någonsin trodde de skulle få se i Sverige. Ett cannabiskonvent i Malmö. Det var helt enkelt avkriminalisera cannabis som är en nationell grupp människor som verkligen ser behovet och vikten av att lyfta fram detta. Som samlade människor från hela Sverige och bjöd in professorer, läkare, människor som kommer ifrån alla delar av det som är vårt samhälle för att kunna prata om den här saken och börja faktiskt diskutera öppet på ett sätt så att människor kan förstå och se vad det här är för någonting. Och det var ett fantastiskt initiativ. Mer sånt. Men så har vi då riksdagen och regeringen. Riksdagen och regeringen har under hela det här året glasklart, stenhårt valt att hålla en linje som går ut på att man helt enkelt verkar låtsas om att man inte förstår vikten av och konsekvenserna av de rön som finns, de fakta som existerar, den vetenskap som nu föreligger för hand och den empiriska kunskap av tusentals och åter tusentals och åter tusentals människor som har använt den här produkten som medicin och komplement för att göra deras liv bättre. Och man kan se att det här fungerar. Varför skulle Sveriges riksdag göra någonting sånt? Ja, initialt så kan man ju tänka sig så här att de skulle vara antingen ondskefulla eller rent imbecilla. Men jag tror inte att det är så enkelt. Jag tror helt enkelt att det handlar om helt andra saker. Mer om det dock, återigen, i nästa avsnitt. Men så om vi ser an 2017, Sverige och cannabis. Så vad står vi då nu i början av 2018 i frågan? Ja, så här är det faktiskt. I praktiken, rent praktiskt i den här världen, så kan man faktiskt i Sverige säga idag att medicinsk cannabis i Sverige, det är en verklighet. Det är inte ens längre en diskussionsfråga. Det är ingenting om att ha massa åsikter om hit och dit, utan man har sett att det finns vetenskaplig grund för att den här produkten fungerar som medicin på ett sätt som är ett gott och positivt komplement till produkter som till exempel SSRI, SRNI, benzodiazepider, opiater, heroin, amfetaminderivat etc. som man nu gladeligen skriver ut i mängder. Den stora skillnaden mellan de produkterna och cannabis är att de flesta av de här produkterna som är, kan man säga, piller, mediciner, traditionella mediciner som man kommer in i en liten ask så här. Ja, problemet med de flesta av dem är att de är biologiskt, vad kallas det för? Beroendeframkallande. Det är inte cannabis. Ja, men vad är skillnaden? Vad är skillnaden på att vara beroendeframkallad biologiskt och beroendeframkallande? Det har man väl sett människor som har knarkat och så har de inte fått ett knark. Då blir de ju alldeles så här desperata och ser förfärliga ut. Jo, om du är till exempel en kronisk smärtpatient som är tvungen att ta en stor mängd kanske morfinderivat eller morfin varje dag, eller om du är en ångestpatient eller som har posttraumatisk stress eller svår ångestproblematik, då är du idag tvungen att äta
till exempel benzo eller morfinderivat eller någon av de andra som erbjuds. Alla de medicinerna har svåra utsättningssymptom, det vill säga när du slutar ta medicinen så mår du fruktansvärt illa. Vissa av dem så illa att om du skär bort den här medicinen, då kan du till och med få epilepsianfall, olika spastiska episoder, och du kan faktiskt dö av det på grund av att du får hjärtnedstängning och så vidare. Det här är någonting som inte överhuvudtaget existerar med cannabis som medicin. Så det är just de här pariteterna som gör att vi är så många nu som försöker prata om det här och lyfta fram och berätta om varför det är viktigt. Så kort och gott, var står vi någonstans inför 2018? Ja, vi kan konstatera att med hjälp av hov och högsta domstolar och så vidare så vet vi idag att CBD, det är inte narkotika, utan det är en icke-narkotisk medicin som finns i en naturligt förekommande växt som vem som helst kan odla hemma. Det är väl det här som gör att det är en viktig fråga att ta upp, att man inte lämnar den odiskuterad och kanske skickar det här vidare ut till ett liten grupp av industriinriktade företag, utan det här är faktiskt någonting som berör småföretag och småindustrier i Sverige. Så vad är då egentligen det som är så farligt med cannabis? Vad är det som är den stora grejen med det här? Ja, rent krasst. I januari 2018 i Sverige så kan vi konstatera att det absolut farligaste med cannabis, det är lagarna som existerar och attityderna och fördomarna som existerar omkring den här fantastiska medicinen. Det är allt jag har för idag. Sköt om er, ta hand om er. Likea och kommentera jättegärna och dela den här länken, därför att samtal och diskussion, det behöver vi mer om. Sköt om er. Alakbaba Sirishan Dirak.